Hej och välkomna till ännu en vlogg. Det här blir ju sista vloggen i vloggveckan. Jag har inte laddat tandvården. Jag vet inte vad laddaren är. Så jag får köra manuellt. Vi ska åka till gamla lägenheten för vi måste städa den. Vi ska lämna in nycklarna imorgon. Så då behöver det vara städa såklart. Vi har inte så mycket kvar. Allt sånt här grovjobb som badrummet och köket hjälpte mina föräldrar till med. Så det är klart. Vi ska bara så här damma av. Putsa fönsterna. Torka av skåpen en gång till så att det liksom ser bra ut. Dammsuga och svabba golvet, sen är vi färdiga så det lär inte ta så lång tid. Och sen då ta med oss alla städgrejer och sånt som står där. Och det ska bli skönt för att det behövs städas här i denna lägenheten. Vi har inte kunnat städa någonting för alla städgrejer är där borta. Så det ska bli skönt att få hem de grejerna här. Ska jag börja ta katten? Nej, du får inte gå ut här. Hej och hå, in med dig. Nu har jag äntligen städat klart hela lägenheten. Så nu är den ren. Och nu ska vi köpa lunch. Vi åkte hem istället och äter vår matlåda. Nu ska jag faktiskt ta och sminka mig lite. Jag ska ta några bilder till Instagram. Och under tiden så tänkte jag också att jag skulle visa lite av mina favoritprodukter när det kommer till smink. Sånt som jag brukar använda ofta och som jag liksom tycker är värt att lägga pengarna på. Så en stor favorit här i mitt sminkbord, det är den här paletten från Wet n Wild. Väldigt, väldigt neutral. Men man kan ändå göra väldigt mycket med den. Så här till vardags när jag liksom bara snabbt ska göra någonting så brukar jag endast använda den här färgen. Och lägga på hela ögonlocket och i ögongloben. Sen ibland så brukar jag gå in med den här mörkbruna och lägga som eyeliner. Men om jag vill göra någonting mer komplicerat så kan jag använda den här i ögongloben. Sen typ mörka upp med den här röda. Jag älskar röda ögonskugga. Och sen göra eyeliner med den svarta. Och lägga någon av de skimriga på ögonlocket. Så man kan verkligen göra jättemycket. Plus att den här färgen, den som jag alltid använder, den funkar också skitbra att göra contouring med. Jag brukar använda den. För jag brukar lägga contouring på min näsa och typ lite runt munnen. Ibland lite under hakan. Ibland under kindbenen, men inte så jätteofta. Och då är det faktiskt den färgen jag använder. Den här är också alltså, så pigmenterad och så enkel att jobba med. Alltså man behöver knappt göra någonting. Det är jättelätt att sudda ut skuggorna. Det är mycket därför jag använder den så här till vardags när jag bara vill göra någonting snabbt. För jag behöver liksom inte spendera så mycket tid. Och få min ögonskugga att se fin ut.
Och ett jättestort plus är att den här är väldigt billig. Så det är verkligen en jättebra budgetpalett. Sen är en produkt som jag tyckte om väldigt mycket på senaste tiden. Det är en sak jag fick i Look Fantastic Box. Den här kommer från Aiko. Och det är en sån här eyelid gloss. Lid gloss heter den. I färgen Zodiac. Och alltså det är ju... Oj, nej. Och det var hela produkten som kom ut där. Så jag brukar ta lite på en... pensel. Sebbe, sluta skrik! Va? Sluta skrik! Ja, och sen så brukar jag bara lägga den här på typ hela ögonlocket. Fan vad tråkigt att jag typ spillde ut hela. Alltså den här är verkligen så himla fin. Jag har ju bara den här lilla. Men jag tror faktiskt jag ska köpa en stor sen när den har tagit slut. Jag vet ju inte hur bra man ser. Men alltså den håller också sig på plats hela dagen. För jag trodde först att den typ så här inte skulle torka ner och typ åka runt i hela ansiktet. Men den håller sig på plats. Så man behöver faktiskt inte oroa sig för det. Sen så kommer vi till en produkt som jag älskar så himla mycket. Och det är den här CC creamen från Lumina. Alltså att jag inte har köpt den här innan. Jag fattar inte varför. För alltså den här, den är så bra. Alltså det är den bästa basprodukten som jag har testat på så himla länge. Den lägger sig så fint på huden. Jag har mycket problem med att foundations liksom lägger sig kakigt och ser torr ut på min hud. Men med denna, alltså det ser så fint ut. Och den känns typ inte, alltså det känns som man typ har smörjt in sig med en hudkräm. Och den håller jättefint under dagen. Och täckningen är alltså, jag tycker om när det är hög täckning. Men jag vill ändå inte att det ska se ut som att jag har på mig typ 300 kilo smink. Utan jag vill ändå att det ska se naturligt ut samtidigt som det är täckande. Och det är precis den effekten jag får av den här CC creamen. Det är min, alltså av alla sminkprodukter som jag har, så är den här min favorit. Alltså nu är jag jättedåligt ljus. Men alltså det är verkligen så himla fint. Sen min concealer favorit är en sån här grej som var jättepopulär för några år sedan. Alla hade den här concealern. Inklusive jag själv. Sen har jag inte använt den på flera år. För att liksom kaffe hela munnen. För ingen har pratat om den. Men det är MAC Pro Longwear Concealer. Alltså den här är så bra. Man behöver så lite. Jag bara för det tog jag as mycket. Men det här. Okej. Ja, jag brukar aldrig ta så här mycket. Jag försöker ta bort det med fingrarna. Jag brukar bara använda pyttelite för det är liksom det som behövs. Det behövs inte mycket. Brukar jag bara lägga lite på näsan också. Den här täcker så bra. Samtidigt som att... Alltså den är ganska tjock i konsistensen men när den ligger på så ser den väldigt tunn ut. Och det ser väldigt mycket ut som hud. Sen tycker jag hållbarheten på den är väldigt bra också. Sen har jag ju rynkor under mina ögon. Och om man har det så kvittar det vilken concealer man använder. Concealern kommer lägga sig i veckan. Alltså det går inte att undgå. Den lägger sig ju i texturen på ens hud. Men sen så kan det ju se värre ut med vissa produkter. Men med denna tycker jag att det ser bra ut liksom. Men det här är verkligen en sån här produkt som jag tycker är... Alltså skitbra. Och den alltså är verkligen fortfarande jättebra. Även fast det har gått jättemånga år sedan den var populär. För att, vad ska man säga, sminkmarknaden har ju utvecklats otroligt mycket de senaste åren. Det har ju verkligen, alltså
sånt smink som finns idag fanns ju liksom inte för 10 år sedan. Det var ju, det var faktiskt ganska svårt, skulle jag vilja säga, att hitta liksom bra kvalitet på mycket av smink, och särskilt också billigare smink. Men nu för tiden så är det ju jättelätt att hitta någonting som man liksom tycker om. Och väldigt mycket håller väldigt hög kvalitet. För att det utvecklas ju hela tiden. Men det här är verkligen en sån här produkt som har liksom varit bra från början och som fortfarande är bra, även fast det har släppts liksom tusentals andra concealers. Men den här är fortfarande så himla bra. En annan produkt som jag verkligen vill tipsa om. Det är en produkt, den är väldigt dyr. Jag fick den här i julklapp av Sebbe, tror jag. Och det är från Dior. Deras Dior Backstage Glow Face Palette. Och i denna är det då 2 highlighters, en rouge och en bronzer. Alltså jag älskar den här. Formulan är så himla bra. Alltså det är typ som kräm, men det är ett puder. Och det liksom smälter in så himla fint i huden. Bronzern är lite mörk. Jag brukar mest bara använda den när jag har brun utan sol, för jag tycker den är lite mörk för min hud annars. Men med det sagt så kan man ta lite. Och den är så enkel att blanda ut. Alltså, jag tog bara pyttelite nu. Jag har liksom täckt hela den här delen. Och det är lätt att blanda in den. Så att det inte blir några hårda kanter. Det är ingen av dessa som är matta. Så alla har ju liksom ett skimmer till sig. Och det tycker jag om. Jag vill ju absolut inte ha matt hud. Jag vill inte se torr ut liksom. Så det funkar ju väldigt bra för mig. Och jag tycker jag får ett jättefint glow av alla. Men absolut favoriten är ju alltså den här vita highlightern. Vi ska se om ni ser här, men alltså det blir en sån fin lyster. Jag hatar ju en highlighter som liksom ser pudrig ut eller som ser glittrig ut. Jag vill absolut inte ha glitterkorn i mitt ansikte, men den här liksom ser bara, det ser ut som det kommer inifrån liksom. Kombinationen med denna och Luminous CC Cream är alltså så himla fin. Nu har jag använt lite puder ovanpå, men det blandas ihop så himla fint. Jag tänkte visa er när jag använder ögonskuggan. Så använder jag lite mindre pensel. Så lägger jag alltid på sidan av näsan. Och det är ju en ganska kall färg, men den har ändå lite värme i sig. Så jag tycker den smälter in fint med min hudfärg. Det finns ju liksom inte så här en universal contouring färg som funkar till alla. Det beror ju helt på vad man har för hudfärg och hudton. Jag vill tipsa om 2 brynprodukter som jag också tycker om väldigt mycket. Den ena är ganska nyhittad och det är Beauty Acts sån här Fixing Fiber Brow Mascara. Och den här har typ små fiber som gör att ögonbrynen ser lite fylligare ut. Sen så är det MAC Studio Shape and Shade Brow Tint. Och det jag tycker om med denna, det är att den liksom är som en tuschpenna. Och det är så himla nice när man bara vill rita dit fake hårstrån. Så det är det jag gör. Där jag tycker att det ser lite glest ut. Nu blir mina ögonbryn jätteslarviga. Men jag vet inte, jag är stressad. Jag vet inte varför, för jag har ingen tid att passa. Och sen så tar jag den här brynfixing-grejen. Och kammar igenom. Och den här har jag i färgen blond. Så att den här är ljusare än mina ögonbryn. Och jag tycker det är fint. För då blir mina ögonbryn lite ljusare. Vilket jag tycker om. Sen en sista favorit som jag tänker att jag ska visa er. Det är en produkt från Linda Hallberg. Och vad heter den här?
Jag vet inte. Men det är som ett färgat läppbalsam. Så det är väldigt mjukt på läpparna. Det känns som att man tar på sig typ vaselin. Och så ger det lite färg. Och den här finns i olika färger som man inte tycker om, liksom den här rosa färgen. Så finns det annat att välja på och jag älskar den här. Jag hatar ju att ha liksom torra läppar, alltså typ ett matt läppstift är ju mardrömmen för mig. Men det här återfuktar, det är glansigt, det ser fint ut, ser väldigt naturligt ut. Och det är liksom inte så här. Jag skulle kunna applicera det här utan en spegel, utan att det ser dumt ut. Så det är lätt att ta med sig om man skulle vilja kanske fylla på under dagen och sånt här efter man har ätit. Ja, det är mina favoritprodukter när det kommer till smink. Jag hoppas någon av er uppskattar. Mitt hår blev inte alls som jag hade tänkt mig. Men det är därför jag vill klippa mig, för alltså det går inte att få något liv i håret, för det är liksom, det är så tjockt och tungt så det är liksom bara kvittar om man lockar det eller vad fan man nu än gör. Alltså det bara hänger. Jag tycker det ser så jävla tråkigt ut. Klar. Jag råkade bränna mig platt eller locktången här uppe. Jätteröd nu. Det gör fan skitont. Jaså? Hej. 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 Jag har varit... Ja. Vad sa du? Jag har städat i förra lägenheten så det är därför jag inte svarat. Ja. Jag sa inte det. Jag bara... Så, och det är någonting som ligger här någonstans. Kolla på denna trötta katt. Oj, oj, oj. Oj, vad lång. Jag har en fråga till alla er växtexperter. När jag köpte den här växten så hängde typ alla bladen neråt så här. Nu står alla bladen uppåt. Är det positivt eller negativt? För jag tänker typ att det är som att den har fått vatten och blivit glad så nu står den upp. Eller är det dåligt att den gör det? Ni som vet får gärna lämna en kommentar. Om det mår bra eller om det mår dåligt. Jag har inte filmat så mycket för att det är jättevarmt så jag har inga kläder på mig och man får inte vara naken på YouTube. Men vi har i alla fall beställt lite mat. Vi beställde burgare. Från, vad heter det? Bolster & Burgers. Just det. De har goda vegetariska burgare där man kan få typ såhär fejkon och sånt här på. Vad tror du, Sebastian? New York Yankee tror jag den heter. Okej. Det är mycket ost. Mycket ost. Burgare och så lök. Ja. Jag tror också någon New York fast jag la till bacon. Bacon. Eller fejkon. Som man kan se där. Sen så tog jag sötpotatispommes. Och du tog vanliga pommes. Fries. Och sen har vi egen majonnäs. Ja. Ja. Den tyska bänken där, Kepke, som var målvakt då under där matchen, den berömda 1996 mellan England och Tyskland. Ja, folk ser inte ut. Fast det är nog väldigt målvakt, du ser ju. Vad är det för boll? Kom igen nu, det var spilla bollen. Vänta, är Sverige gula eller blåa? Gula. Gula, okej. Janne. Janne, kungen i patong. Janne. Jag själv ska syssla med planering av mitt liv. Jag har faktiskt öppnat min nya anteckningsbok. Och jag har gjort en första sida på saker jag vill köpa. Okej, tre taggar. Tre lägenhetsnycklar. Och sen var det bara två såna här taggar, va? Ja. Jag kom på nu att vi behövde samla ihop alla nycklar och taggar till imorgon för att jag ska lämna in dem imorgon.
Och så kommer vi även på att vi har en tagg i bilen. Så jag ska Sebbe springa och hämta sen. Det var ju tur att jag hade skrivit upp det. Annars hade vi glömt bort det. Vet ni vad? Det här får faktiskt vara slutet på den här vloggveckan. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får gärna skriva i kommentarerna vad ni skulle vilja se, om ni vill se mer där jag liksom vloggar typ dagligen, eller om ni vill se mer när jag vloggar när jag gör något speciellt, eller om ni vill att jag bara vloggar på helgen, eller ja, vad ni tycker om helt enkelt. Ni får i alla fall ha det så jättebra, så ses vi i nästa video här på kanalen. Glöm inte att prenumerera. Hejdå!